Mina damer och herrar, det här är Kristoffer Winterstein, general manager på Swedish Vikings. Jag förklarar nu upplagan 2023 avklarad. Vi har haft en härlig vecka. Det har varit härliga hockeyminnen som vi delar med varandra. Det har varit strid på planen, det har varit sola, det har varit poolen, det har varit beachen, det har varit aktiviteter, det har varit middagar. Och jag tror många har skapat nya vänskapsband för livet. Det här är ingenting som vore möjligt utan våra sponsorer. Så jag vill passa på här och rikta ett stort tack till Peck Sweden och deras vd Simon Blomster för deras sponsorskap till upplagan 2023. Peck Sweden är Sveriges största callcenter som söker säljare kontinuerligt. De har kontor i Karlstad, Kristinehamn, Västervik, Malmö och även i Cypern. Så vill du ta ditt nästa steg i karriären som säljare, sök till Peck Sweden. Följ länken nedan.